Ja, ingenstans tog det kärleken till vårt norska syskonfolk vara större än här i EFN Börslunch. Idag är det torsdag den 6 september. Vi ska rikta blickarna västerut. Vi noterar att Oslobörsen är upp 0,5%. Och bland dagens nyheter märker vi att Norsk Hydro har slutit ett avtal med delstaten Pará i Brasilien, medan Norwegian har presenterat starka passagerarsiffror på morgonen. Varmt välkomna Johan Stein på Alfred Berg och BNP Paribas. Och för första gången med oss Daniel Johansson, mäklare på Handelsbanken. Tack. Kul och tack för att ni ville komma hit och prata om Norge. Jag tänkte att vi ska börja med en enkel börsgraf. Oslobörsen har ju dragit ifrån Stockholm ganska starkt på slutet. Varför är det så? Man kan säga generellt att det här är en väldigt råvarudriven börs, som vi alla vet. Och det har gått väldigt bra inom oljesektorn under den senaste tiden. Det här kommer från en nivå när oljepriset var väldigt nedtryckt. Och dessutom är ju arbetslösheten på väldigt låg nivå. Ekonomin går väldigt starkt, även den inhemska. Och självklart är det även en av de marknader i Europa som också är en viktig export. Alltså man har Europa som en viktig exportmarknad. Så att det går bra egentligen på alla ben, kan man säga. Johan, du gillar småbolag. Finns det mycket att gräva i här? Ja, det finns väldigt mycket att gräva i Norge. Det var ju låga värderingar. Och värderingarna har visserligen kommit upp i många sektorer, men fortfarande hittar man liksom guldkorn på marknaden. I och med att oljepriset går upp så ökar också riskaptiten. Och det sprider sig hela landet i många sektorer. Får jag bara fråga dig, det finns ett par byggaktier på Oslobörsen. Vi ska inte gå in på dem just nu. Men hur är det med Veidekke och AF-gruppen? Är det samma oro som i Sverige? Ja, det har varit lite det. Det har varit för att den norska husmarknaden var så enormt stark för cirka 2 år sedan. Och då var det också ett väldigt stort... Det var en brist på utbud, kan man säga, kortsiktigt. Samtidigt som det var väldigt många projekt som inte kom igång, som var försenade. Och så är det väldigt stora infrastrukturprojekt också som har legat i pipen. Men man kan säga det att nu har de här aktierna varit nere för räkningen del. Och nu ser det ju egentligen betydligt ljusare ut, kan man säga, om man ser från ett makro. Pressade priser, men billigt för en riskvillig, alltså. Ja, kan man säga. Vi tittar, vi går vidare och vänder oss till oljepriset. Vi har en graf. Det har ju sett väldigt bra ut ganska länge, som du var inne på lite grann. Jag tänkte att vi ska börja med Equinor, eller Statoil, som de flesta fortfarande kallar det kanske. Oslobörsens största bolag. Vad ska man säga om det? Det är det viktigaste bolaget också för egentligen för internationella investerare, och det är ju på ett sätt en, kan man säga, en liten, det gör väldigt stor eller bra fingervisning också med hur norska ekonomin går. Det är ett av världens mest effektiva oljebolag egentligen. Man har ju väldigt mycket tillgångar offshore, vilket då egentligen betyder att man är ju helt beroende liksom av att oljepriset är relativt högt. Men nu har man också lyckats ta ner då break-even priset genom att man har jobbat väldigt mycket med kostnadseffektiviseringar och så vidare. Norge är den absolut största delen av verksamheten, men man har också rätt så nyligen faktiskt gått in i Brasilien ganska tungt igen med stora investeringar. Du hade med dig en graf som du nästan får förklara för oss. Den ser ut så här. Precis. Och där ser vi egentligen att vad som händer här är att oljepriset har kommit upp på en nivå som är relativt stark, höga 70-talen, och samtidigt som då kostnaden för att utvinna ett fat olja har gått ner, har faktiskt mer än halverats. Så det gör att det här bolaget kommer att ha väldigt stark free cash flow yield i de kommande åren, alltså väldigt stark kontantström då från den ordinarie verksamheten. Samtidigt som man är mer selektiv också med investeringar. Det låter lovande. Vi har slitit vårt hår lite grann över det här namnbytet. Vi tog fram en bild i mars som liksom illustrerade konceptet. Jag tror vi kan få upp den här bak. Kritikerna sa ju att Equinor, det låter lite grann som något med hästar. Man vill få det att framstå som... Tyvärr har vi inte bilden, men Equinor, om man tittar i årsredovisningen, så verkar 0,5% av intäkterna komma från icke fossilbränslen. Är det inte lite larvigt att byta namn? Ja, man kan tycka det på flera sätt säkert. Sen är det klart att det finns faktiskt en väldigt stark miljödebatt i Norge. Kanske man kan säga tro det eller ej. Men det som är det viktiga här är ju att man... Dels så är man, som jag nämnde, man är väldigt effektiv på flera olika sätt. Någonting som man gör bland annat är att man satsar väldigt mycket nu på offshore vindkraft när det kommer kraftigt. Alltså priserna på turbiner har kommit ner samtidigt som väldigt många projekt är igång. Och där är man ju väldigt aktiv. Och man är också väldigt aktiv faktiskt i vissa marknader också, titta på solenergi. Det finns ju andra bolag också i Norge som gör det. Så att det är en stark marknad där man har ett stort intresse. Tillväxtområde alltså. Ja. Men Johan, vi ska stanna i oljesektorn lite grann.
Equinor är ju det stabilaste man kan tänka sig. Och du har med ett case på andra sidan riskspektret, Northern Drilling. Ja, precis. Northern Drilling är, tycker jag, ett intressant bolag. Och anledningen till det är att de har köpt tillgångar väldigt, väldigt billigt. Och de har faktiskt köpt dem till 60% av nybyggnad, alltså 60% under nybyggnadspris. Och det innebär att kan de bara få kontrakt de kommande åren så kommer det liksom bli väldigt, väldigt bra. Men det är också den stora risken. Det bygger på att man har köpt tillgångar väldigt bra och dessutom bra tillgångar, hög kvalitet. Alltså det är borrbåtar för egentligen ultra deep water drilling. Vad blir det på svenska? Det kan vi behöver inte gå in på. Men det är i varje fall väldigt bra tillgångar. Jättedjupt. Jättedjupt, ja. Och det är bra tillgångar. De har köpt dem billigt. Och jag tror att de kommer att kunna leverera bra kontrakt. Och gör de det, då kan det bli en väldigt intressant resa. För man får inte glömma bort när oljepriset nu har hållit sig på ganska höga nivåer. Då ökar capex. Då letar man efter, naturligtvis efter mer olja. Och när det här kommer igång, det sker alltid med en rätt så lång fördröjning eftersom att krisen var så djup, så tror jag att det kommer att lätta framöver inom den här sektorn. Har du kollat på det här bolaget också? Ja, absolut. Vi tittar ju på den här sektorn och vi finner ju egentligen att det som har hänt också är att de bolag som har klarat sig nu och har klarat av att få ihop pengar också till att investera har ju kunnat göra väldigt goda uppköp alltså till väldigt bra nivåer. Mm. Samtidigt som raterna då på riggarna letar sig väldigt kraftigt uppöver. Mm. Så att det ser väldigt bra ut på kort och medellång sikt, absolut. Spännande. Vi ska stanna kvar i vattnet en stund till och titta på Subsea 7. Warren Buffett lär ha sagt att man inte ska investera med bolag som har siffror i bolagsnamnet. Vi får göra ett undantag. Ja, precis. Det ska väl vara att man är på de... Man är under ytan så att säga på de sju haven. Just det. De lägger kabel. Så är det, precis. Och, ja, saken med det här bolaget är ju att man är mer sencyklisk på flera olika sätt. Men det viktiga här är egentligen att oljepriset driver på. De stora projekten, offshore då, som det handlar om mest, har börjat komma igång igen. Hög som sagt tender activity. Mm. Och det som också händer här är att branschen har förändrats lite. Det är färre spelare som är aktiva i den här marknaden nu. Det är en ganska svår marknad att vara aktiv i. Och man måste ha väldigt sofistikerad utrustning och så vidare och manskap. Så att det här är liksom en marknad som inte alla klarar av egentligen att hantera riktigt. Vi har med en graf också här. Du kan väl förklara den? Ja, egentligen är det så att man ser ju här vad som hände. Man har betat av orderboken och man har cancellerat en del kontrakt. Det var mycket Brasilien och liknande de senaste åren som där det blev ganska tufft efter oljeprisnedgången. Nu har ju den flatat ut, men samtidigt så ser man också där att orderingången på rullande 12 månader kommer upp. Och det drivs ju egentligen implicit av oljepriset så att säga. Mm. Så att det här ser det ut som att det kommer att kunna bli väldigt intressant framöver. Man betalar fortfarande väldigt fin utdelning även idag och man handlar ju på innevarande multipla handlar man ju relativt högt, va? Men det ser väldigt bra ut för 2020 där bortöver. Och det är lite samma tema att investeringarna är ju ganska fördröjda efter en så här lång kris. Och det är därför vi ser orderboken komma upp nu. Det kommer inte liksom direkt så fort oljepriset går upp, utan det är en hygglig fördröjning på investeringstakten. Så det är inte för sent att hoppa in? Alltså, verkligen inte. Inte i många av de här bolagen som är beroende av investeringarna kommer tillbaka. Det är absolut inte för sent. Nej. Jag tänkte att vi ska gå vidare till programmets huvudnummer. Det är dags att snacka lax. Det gör vi ofta här i Börslunch. Och ett återkommande konsensus är ju att alla gillar sektorn, men att den är lite dyr. Den har kanske ligger lite längre fram i cykeln. Spontant är ni båda positiva. Du gillar? Ja, jag gillar ju lax. Jag var här den 28 maj och lyfte fram Marine Harvest som ett utdelningscase. Men jag gillar sektorn av den anledningen att man kan faktiskt göra hyggliga prognoser på utbudet av lax fram till 2025. Och ser man på de prognoser som ligger i marknaden så förväntar man sig ungefär 4,5% tillväxt per år på utbudet av lax. Och det är Norge som ska öka med ungefär 400 000 ton. De ligger på 1,3 miljoner ton idag. Hela världsproduktionen idag ligger ungefär på 2,5 miljoner ton. Och det där vet man på grund av licenser i Chile, licenser i som sagt Norge. Du har licenser i Island, du har USA och Kanada och så vidare. Så man vet, Färöarna, så man vet ganska väl hur utbudet kommer att utvecklas. Och då är den stora frågan efterfrågan. Och där har vi med en bild här som bara visar på konsumtionen av lax. Laxkonsumtionen. Vi kan återkomma till den här och titta på nästa graf som är laxkonsumtion per capita. Där har vi det. Och då ser vi att norrmännen de äter ju då mest lax i världen. Sverige god tvåa, 7,1 kilo per år.
Sen kommer holländarna, tyskarna och fransmännen där ungefär. Kontinentaleuropa ligger kring 1,8 till 2 kilo. Sen Östeuropa, Polen ligger naturligtvis lägre, kring 1 kilo. Och sen ser vi USA. Men den stora grejen är ju de här länderna som Kina. Och det är faktiskt så att kineserna har börjat äta sushi. Marine Harvest sätter upp 2000 restauranger i Kina. Det är ju helt enormt faktiskt. Så där har trenden kommit. Och börjar man från sådana här mikronivåer, då kan ju själv föreställa vilken effekt det får när man får en sån här trend i ett land. Så att jag tror att den långsiktiga efterfrågan på lax kommer att öka mer än 4,5%, det vill säga utbudet. Om vi går tillbaka till den förra grafen som visslade förbi, så har vi ebit i sektorn. Kan vi få upp den kanske, men du kan väl berätta lite vad du vill visa. Precis. Egentligen vad vi vill visa här är att det har skett en multipel expansion i sektorn. Givetvis det här är drivet av att sektorn det har varit väldigt god efterfrågan, samtidigt som vi, precis som Johan sa, vi vet ungefär vad utbudet blir. Det finns inga stora marknader egentligen som man kan öppna upp hur som helst, utan nu handlar det om att optimera produktionen och försöka få ner risken för olika sjukdomar då, som kan vara ett problem kortsiktigt. Men den strukturella efterfrågan är väldigt stark. Har människor också mer pengar över i plånboken i de här lite, man säger, fattigare länder implicit, så kan man säga att då köper de gärna lax. För det är fortfarande en lite lyxigare produkt i många länder än vad det är i kanske Sverige och Norge. Och sen en hälsotrend också givetvis på det. Men så solklart långsiktigt efterfrågans case helt enkelt. Men nu är det som sagt är det lite dyrt och det är vissa namn som vi tycker är dyrare än andra. Till exempel Salmar tycker vi är dyra, ganska dyr, medan Marine Harvest då är mer kanske den är kanske mer vad den ska vara, men det finns många andra intressanta namn i sektorn, Leroy Seafood till exempel. Och en del andra av de mindre. Grieg Seafood hade kapitalmarknadsdag igår och gav en ganska positiv prognos. Och vi tror att det finns till och med extra uppsida där. Den är väldigt driven av spotpriset på lax som nu faktiskt kommer upp. Så att, Perfekt. Ska vi fortsätta? Vi har många grafer idag. Nästa handlar också om lax. Ska vi se om vi kan säga något kort om viktgenomsnittet. Vad vill vi ha för slutsats? Något att tillägga? Det som har hänt här är att det har varit en väldigt varm sommar. Först var det en kall vinter. Då växte laxen saktare, så kan man väl uttrycka det. Och sen så blev det ju lite oro för sjukdomar och så vidare under sommaren. Då slaktade du ut och då får du också såklart på det sista här observationerna så är det då lägre vikt. Och det kan ju vara en kortsiktig liksom risk för bolagen i och med då att intjäningen per kilo och så vidare går ner. Men samtidigt måste man ju komma ihåg att det här betyder också att det finns mindre lax kvar i, eller att det är mindre biomassa så att säga, sjön. Så att priserna kommer från den här nivån och börjar komma upp. Det är bara mer en fråga om riktigt när det sker. Så den väldigt kortsiktiga kan kliva ur lite grann nu, eller vad ska man... Man kan försöka tajma det här. Det är alltid svårt. Och jag tycker fortfarande, precis som Daniel är inne på, Salmar och kanske Backa är lite dyra. Det är ju kvalitetsbolag i sektorn, inte minst Backa. Och Leroy ser bättre ut och Grieg ser bättre ut. Och sen finns det även chilenska bolag som Salomon Camancha som är noterat på Oslobörsen som är lågt värderat. Så det finns fortfarande hyggligt lågt värderade bolag som ligger kring mellan 7 och 9 på nästa års vinst enligt Bloomberg konsensusfigur ska jag säga. Intressant. Vi går vidare. Vi har kort om tid. Nästa post i kalendern är Norsk Hydro. Jag kommer inte på någon direktkoppling till lax, annat än aluminiumfolie kan vara trevligt att linda in den i. En biprodukt. Den har kommit ner ganska mycket. Det har gått jättebra. Ja. Vi har en kursgraf. Är det här ett rea-case eller en fallande kniv? Den påminner ju lite grann om de andra basindustri- och materialaktierna i Norden egentligen. Det är ju lite rörigt på råvarumarknaden just nu kan man ju lugnt säga. Men det finns ganska mycket som stödjer egentligen att det här caset ska handla upp. Det finns en strukturell långsiktig trend i aluminium efterfrågan. Det också, finns också ett faktum att Kina har i det sista slutat att exportera så pass mycket som man gjorde tidigare. Och sen så har vi då haft lite problem internt i bolaget. Och det berättade jag om tidigare här i starten att man har nu kommit till man kan säga en uppgörelse med en delstat i Brasilien där man har ett stort dotterbolag. Man har en bauxitgruva och ett stort verk där man tillverkar aluminiumoxid eller alumina. Och det är en väldigt viktig del av bolaget. Va? Och det har gjort också att aluminapriset har gått upp väldigt kraftigt på grund av nedstängningen. Man opererar på 50% idag. Ja, här är då den kinesiska exporten då, som på något sätt har plattats. Ja, den har kommit till någon slags kortsiktig peak här. Och det
som sagt, när vi har en stark industrikonjunktur så är ju det positivt för priset, allt annat lika. Mm, jag skulle vilja prata mer om detta, men jag vill gå vidare till järnvägsreparatören, ska man säga, NRC. Ja, jag pratade om NRC här i slutet på maj, och sen dess har Q2 kommit ut, och det ser fortsatt väldigt starkt ut för bolaget. Orderingången första halvåret är upp 39%. Men det viktiga tycker jag också att titta på marginalutvecklingen. De får med sig en marginalökning under kvartalet i förhållande till förra året, vilket jag tycker är väldigt positivt. De flesta byggbolag blir ju faktiskt, när storleken ökar, alltså bolagen blir större, så försämras ofta rörelsemarginalen. Det finns liksom en negativ skaleffekt. Frågar man inte varför, men det är få bolag som ökar, så att säga. Man kan se en stabil utveckling på marginalen när de blir större. Men det visar faktiskt bolaget här genom att säga att de klarar av det. Och det ser ju fortsatt väldigt bra ut på marknaden, både på underhållssidan och på nybyggnationssidan. Det ligger ju planer långt fram i tiden, så de strukturella förutsättningarna är ju minst sagt goda. Så att en värdering som är hyggligt liksom ligger kring 14 gånger, vilket jag tycker är attraktivt givet de tillväxtmöjligheter som finns. Gör också väldigt bra förvärv i sektorn. Och konjunkturen känns lite som. Ja. Vill du flika in någonting på NRC innan? Nej, det är ju lite relaterat också till, som du sa, AF-gruppen och Veidekke här. Det kommer väldigt stora infrastrukturprojekt i Norge, och en stor del av det är järnväg. Mm. Och det både behövs och är väldigt påhejat av norska staten. Så att det ser bra ut. Och i Sverige också, förstås. Sverige. Nu är det egentligen slut, men det finns en liten sektor som saknas på Stockholmsbörsen, försäkringar. Jag tänkte att vi kan nämna det för den som är orolig för konjunkturen och vill ha en säker hamn. Vi har en graf över Gjensidige och Storebrand. Du kan väl säga några ord om Gjensidige först? Gjensidige är bara väldigt kort. Det är ju ett sakförsäkringsbolag. Det är absolut ledande i Norge, och de har, skulle jag vilja säga, en av de kanske bästa profilerna i den här sektorn i Norden då. Man har haft väldigt bra avkastning på egna kapitalet över tid. Nu har man haft lite problem på grund av kortsiktiga problem med Teslor och andra elbilar, där man har haft högre claims som har påverkat kortsiktigt på bilförsäkringssidan. Men det kommer att förmodligen att kunna lösa sig här, och då har du en fantastiskt bra bolag som jag tror kommer att hålla upp väldigt fint i en eventuell konjunkturnedgång. Johan, du gillar Storebrand som har gått lite bättre. Ja, jag gillar Storebrand. Bra balansräkning, ökar vinsten, ser bra ut. Håller helt med om Gjensidige. Kan de bara få igenom sina prisökningar och lösa motorsidan, så tror jag det kan bli bra. Mm. Bra. Trevligt. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack alla ni som tittat. Imorgon fredag är vi tillbaka igen. Då ska vi köra en liten specialare med hänvisning till det stundande valet. Då kommer Roger Josefsson tillsammans med Kristin Magnusson Bernard. Det kommer bli väldigt spännande. Dessutom så fortsätter vi vår valbevakning på söndag. Då blir det valvaka här på EFN mellan klockan 20 och 22 på söndag kväll. Alltså. Häng med oss då.